Hur bildas då snö? Jo, det händer när iskristaller klumpas ihop i moln och bildar snökristaller. Men det måste vara tillräckligt kallt i molnen. Snökristallerna kommer inte från vattendroppar som frusit, utan det är vattenånga som direkt fryser till fast form utan att bli vätska emellan. Snön känns så lätt när den virvlar runt, men hårdpackad snö eller blötsnö kan vara tung, hård och ibland livsfarlig, som när det blir en lavin. Lavin eller snöskred, som det också kallas, uppstår när det är brant med flera lager av olika varianter av snö. Ett typiskt exempel är när ett hårdare snölager ligger på lös snö. När det tunga lagret får det svagare lagret att kollapsa, så börjar den översta snön glida och ta med sig stora snömassor och begraver allt i sin väg.